Varmt välkomna tillbaka till Martinas djupdykningsficka. Idag är det dagen för ungas psykiska hälsa och jag pratar med Amanda om hur det är att vara ung och leva med psykisk ohälsa. Välkommen Amanda. Tack så jättemycket. Berätta lite, vem är du? Ja, vem är jag? Jag är en 17-årig tjej som går i gymnasiet, läser samhäll. Jag lider av ADHD med drag utifrån autism. Och jag har också diagnosen depression. Och ja, hade tänkt att svara på lite kring hur livet som, kan man säga, annorlunda. Lite så ser ut. Ja. Så där fick vi en liten presentation. Och jag hakar på det direkt. Du sa livet som annorlunda. Berätta lite mer om det. Hur? Ja, men det är ju mycket med att folk som är deprimerade och sånt, vi orkar ju inte. Men vi är deprimerade ofta, alltså man behöver inte vara deprimerad för en generell anledning. Men man tar oftast åt sig mer av vardagliga kommentarer och så vidare och så vidare. Och det blir liksom att, jo men vi har svårare att ta oss igenom det svenska samhället och vardagen som den ser ut idag med, ja, depression och diagnoser och så vidare. Och det är någonting jag själv har fått kämpa väldigt mycket med. Och det är att man får acceptera att man är annorlunda, men att det är okej. Okay. Att det är liksom, det är inget fel med att vara annorlunda. Och det är inte annorlunda på något negativt, utan det är nästan vanligare i dagens samhälle att ha psykisk ohälsa än vad det är att inte ha det. Men det finns ju en hel del svårigheter i vardagen när man lider av det som kan ställa till det. Jag tänker, alltså, eller jag har uppfattat att det är så här att när jag var ung så pratade man inte så mycket om psykisk ohälsa. Men jag tänker idag så upplever jag att ni som är unga pratar mycket mer om det. Det är mer öppet, alltså, och framförallt kanske med varandra. Är det så? Pratar man med kompisar och så om psykisk ohälsa? Alltså jo, ja, det skulle jag väl vilja säga. Alltså det är ju såklart individuellt. Vissa har jättelätt för att prata om det, vissa tycker inte alls om att prata om vad man går igenom och så vidare. Men jag skulle väl vilja att säga att liksom majoriteten av dagens unga som lider av psykisk ohälsa delar med sig av den till någon som de kan lita, alltså förlita sig på. Så det kan vara vänner, det kan vara familjemedlemmar, det kan vara lärare. Någon som man ser upp till och litar på i sin vardag. Men jag tror absolut att det är mer öppet i dagens samhälle än vad det var för 30 år sedan. Ja, precis. För jag tänker som, alltså, om du skulle berätta för någon att ja, men jag lider av depression och jag har ADHD. Är det någon som tycker det är konstigt liksom bland kompisar och så? Nej, det skulle jag väl inte säga. Speciellt inte ADHD och depression. Men det är just den, jag brukar sällan nämna det. Men det är den, om man nämner att jag har drag av autism, så är det oftast den att folk har en fel uppfattning kring vad autism är. Och menar på att autism måste vara en form av grov funktionsnedsättning. Och sätta fler förhinder i vardagen än vad det gör. Ja. Och det är väl mest det jag har märkt, att folk är väldigt, de är nyfikna. För att de någonstans, skulle jag vilja säga i alla fall, att de vet om att det kanske inte är riktigt så som de tänker sig att det är. Men att det är just den att någonstans finns det en felbildning på grund av att man använder
ord som typ CP och sånt som skällsord i dagens samhälle. Men om du berättar för liksom inte typ ungdomar utan äldre generation eller någon vuxen. Upplever du att man är mer medveten och förstående eller? Alltså, det är jättesvårt. Det är ju såklart också hur gammal personen är och vad den är utbildad inom och påläst om och så vidare. Vilket är, min mamma, hon är 43 år gammal, undersköterska. Hon kan väldigt mycket om psykiatrin och NPF-sjukdomar och diagnoser och så vidare. Medan då min pappa, all kärlek till honom, han gör allt för att finnas där för mig. Men han är inte lika påläst. Och han vet inte riktigt hur han ska handskas med det och sånt. Så det är väl mer den att jag skulle vilja säga ungefär som när min farfar fick reda på det. De vet inte riktigt vad de ska säga. Deras generation så var det ju bara damp. Alltså, ADHD, det var damp. Jag har alltid bara varit ett livligt barn i min farfars ögon till exempel. Och det är liksom, så de vet väl oftast inte vad de ska säga, men jag tycker inte de brukar döma. Nej, vad skönt. Men du, vilka problem ställer det till i vardagen för dig? Oj. Jag har ju otroligt svårt att, till exempel med min ADHD, jag har jättesvårt för skolan. Jag har väldigt bra betyg, men det är mycket för att jag läser hemma. För att i skolan klarar inte jag av skolupplägget. Jag klarar inte av att gå på en lektion och så är den då en timme lång. Och så tar det mig, vi börjar med att vi har 15 minuters genomgång. Och sen så ska, när vi väl ska jobba självständigt så är det 20 minuter som jag bara sitter och inte vet vad jag ska göra. För jag kan inte hitta koncentrationen. Sen efter de 20 minuterna när jag väl hittar den, då är det bara 10 minuter kvar av lektionen, sen stänger den ner. Och så får vi rast. Men rasten är bara 5 minuter, men det är ändå tillräckligt mycket för att jag ska komma ur mitt fokus. För att då komma till en ny lektion med ett helt annat ämne och inte veta var jag ska börja och allt sånt. Så jag skulle vilja säga att med ADHD så skulle det vara skolan. Med att jag får sällan mycket gjort. Jag kan vara väldigt stort störningsmoment för klasskamrater och annat. Och depressionen skulle vilja vara den lilla ansträngningen till att göra det minsta lilla. Jag kan säga som just nu är jag nere i en svacka och bara igår jag var överlycklig hela dagen för att jag hade faktiskt duschat. Där är liksom de små grejerna, att komma upp ur sängen, att ställa sig och göra frukost eller att bara hoppa in och duscha. Alltså allting, det tar så himla hårt. Så om jag då bestämmer mig för att, nej men tisdag, då ska jag sätta mig och hoppa in och ta en dusch. Så är det väl för att jag får planera in på hela dagen. För sen kan jag ligga sängliggandes i evigheter. Så när du gör saker så är det ansträngande och tar mycket energi för dig. Absolut, skulle jag vilja säga. Är det några andra svårigheter som du tänker? Gud, ja, så där är så himla många. Men det är så, det är ändå svårt för att jag har ändå levt med, jag är 17 år nu och jag har levt med psykisk ohälsa sedan jag var 9. Så det är en del av min vardag. Och det har blivit en del av mig, men så att det kan vara svårt med liksom peka ut exakta svårigheter. Men jag skulle väl, alltså ja, alla intryck över dagen. Eller hur lätt det kan vara att liksom så här, ja men få ett känslomässigt utbrott. Det kan vara i alla känslor. Jag kan få ett aggressionsutbrott över ingenting. Vi säger att, ja, någonting blir bara fel. Det är att den personen jag bor med har ätit upp mitt choklad. Och jag hade exploderat. Eller ena dagen hade jag exploderat. Andra dagen så hade jag börjat storböla.
Ja. Och då har jag varit så himla ledsen. Och sen så kommer då han hem och har köpt ett nytt choklad till mig. Och då kan jag vara så himla glad, så då sätter jag igång musik och springer runt i lägenheten och lever rövare i 30 minuter. För att jag har fått ett choklad som jag inte ens tänker äta. Så att jag ändå kan bli ledsen sen när han har ätit upp det chokladet också. Så det är väldigt mycket med känslor. Just det här med att bli helt galen för någon har ätit upp någonting. Jag känner igen det. Vi har, min stora flicka, hon har ju också ADHD. Och det var en gång hon kom hem och hon var helt inställd på att det fanns en kvarg i kylen. Och så hade lilla syster ätit upp kvargen. Ja, det var verkligen så. Och hon såg liksom kvargbocken när hon kom ut i köket. Så kvargbocken flög över halva köket sen. Och träffade lilla systers kompis som var på besök. Hoppsan. Ja. Så ja, det där känner jag igen precis att du verkligen, att känslorna bara kommer och de kommer fort. Ja, men alltså det är verkligen att känslorna är utanpå kroppen. Och det är liksom. Och kanske också att man reagerar lite starkare på saker än vad personer utan ADHD gör. Det är verkligen det. Så han som jag bor med, det är mycket ibland man går varandra på nävarna med de man bor med. Och då kan det framförallt vara sånt som att, och det är inte bara mot honom, utan det kan vara alla i min närhet som märker liksom att det är att jag tar åt mig så lätt av skämt eller vad som helst. För att jag går alltid och tänker att allting är personligt. Jag får alltid höra att, speciellt jag bor med, då påpekar alltid att liksom allting är inte emot mig. Att jag måste sluta gå från 0 till 100 över minsta lilla sak. Och det skulle jag vilja säga att det är sjukt svårt. För i hans ögon så är det ju bara så, andas, ta det lugnt, luta dig tillbaka. Men jag kan inte det. Det är liksom. Och det är ju liksom, så är ju det, ADHD-diagnosen tänker jag att det Precis. är ju så att man går oftast från 0 till 100 Japp. direkt. Så Det. det, där är det också en svårighet. Det är det. Också att man liksom. Ja, men allting är bara så himla mycket mer. Så att det är liksom känslor, uppgifter. Alltså, ja, om jag ska gå och handla en dag så kan jag måla upp det som världens hemskaste sak att jag måste göra hela detta, och så ska jag rabbla upp det för typ min mamma. Sen så bara, jag måste gå ut i hallen, jag måste ta på mig jackan, jag måste ta på mig skorna, så måste jag gå hela vägen efter trapporna och så måste jag dit och så måste jag plocka varor och så. Så målar jag upp det som världens kaos. Sen liksom, allting är bara så himla mycket jämt. Känslor, uppgifter, bråk. Alltså man påverkar ju. Det är väl det jobbigaste. Att min diagnos, eller mina diagnoser, påverkar de runt om mig som allra mest. Visst, jag lider ju också av det, men det är att se hur det påverkar andra i min närhet. Det sårar väldigt mycket. Ja. Vad har du för strategier för att hantera när det blir jobbet? Oj. Alltså, ADHD-utbrott, alltså så när det blir mycket känslor, skulle jag vilja säga att det är att gå iväg. Då behöver jag vara själv. Och liksom, typ bara stänga in mig, lyssna på jättehög musik och liksom bara skrika. Kanske slå kudden, vad som helst. Bara inte, mitt mål är att inte säga något alldeles för dumt som jag kommer behöva sitta på knä och be om ursäkt för. Att jag inte ska ta sönder något och att jag inte ska skada någon. Och då är det bättre att jag går in och slår min kudde eller skriker i min kudde och lyssnar på jättehög musik. Ja, det tänker jag. Det är väl en jättebra strategi. Ja. Men Men hur funkar det när du kanske då är i skolan eller
Ja, du är någon annanstans så du blir arg. Där du inte är hemma. Är jag i skolan så har jag den här lilla fula impulskontrollen som inte existerar. Så att då är det bara för mig, jag knatar hem. Alltså om det så är så att bussen precis har gått, för bussarna går bara en gång i timmen i min skola som att den är mitt ute på landet. Så att då, även om bussen gick för en minut sedan, jag går ifrån skolan och jag ställer mig på busshållplatsen så står jag där och är skitsur. Jag är arg som ett bi tills jag kommer hem. Och när jag väl är hemma så bara släpper det. Men jag vet, när jag var mindre så var det mycket så att då kunde jag ta ut det på typ ja, men skolkurator och sånt. Man gick in och våldgästade deras kontor och satt där och kastade sten i glashus. Om vi säger att det var en vän jag var sur på så satt man där och bara hon är hemsk, hon är elak, hon får inte göra så. Och sen kunde det bli väldigt grovt, som att jag är upprörd och inte har någon impulskontroll, så kunde det ju vara sådana grova saker som att jag ska döda henne och bla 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 bla. Men, och då lärde mig den bästa kartan jag någonsin haft, att typ ta ett block och bara ta en blyertspenna och bara rita hur mycket som helst. Alltså nästan så att jag knäcker pennan. Och sen ta pappret och bara riva sönder. Då fick jag utlopp för mina aggressioner. Men vad bra. Ja. Ja. Så där finns ju massa strategier. Ja. Men sen så är det ju också, jag har ju lidit mycket av panikångest. Framför allt. Och det tyckte jag var jättejobbigt att hantera när jag var mindre. Och därför började jag med självskadebeteende. Men det har jag ju fått kämpa med otroligt mycket, för där blir jag beroende av, inte bara utav att faktiskt skada mig själv, men jag blir beroende av adrenalinet som kommer när man skadar sig. Och det fick jag då hitta andra strategier för att komma åt. Så till exempel att gå in i en iskall dusch, alltså ställa mig med kläder och allting på, bara starta duschen och bara spruta iskallt vatten på mig för att ge kroppen en chock. Eller ja, vad har jag mer? Jag har ju gummiband, alltså så man kan skada sig på andra sätt som inte är lika skadliga, som att till exempel då skära sig själv och så vidare. Så jag har alltid det här gummibandet från handleden som man kan sitta och snärta och sånt. Jag gör inte det jättemycket längre, men det är en vana att ha det där. Och det är alltid bättre än ingenting. Om jag då till exempel skulle få en panikattack i skolan, kan jag sitta med det på lektionerna. Eller om jag bara är allmänt ledsen eller så. Men det är väl de bästa strategierna jag har, skulle jag vilja Jag tycker att det låter väl bra. säga. Det är väl rätt bra att man hittar det som fungerar för just dig. Men du, vad gör du för att må bra? Oj. Alltså det är en väldigt stor fråga. Väldigt svår fråga, just eftersom att, som jag sa innan, att jag har låtit depressionen ta och styra mitt liv. Så att jag har liksom varit deprimerad sedan jag var 9 år gammal. Det är snart 10 år. Och det är liksom en del av min vardag. Men jag försöker alltid hitta någonting att se fram emot. Så för några veckor sedan så var jag på Tivoli. Och då var det liksom, och då bokade vi det liksom så här 2, 3 veckor innan. Så hade jag de 2, 3 veckorna att se fram emot till det. Och sen så efter det hade varit, var det Malmöfestivalen jag hade att se fram emot. Jag har egen häst, så den försöker jag också alltid liksom så här försöka brinna för eller så. Att liksom, jag har en anledning att gå upp ur sängen idag för att jag måste ta hand om henne. Så att det här är jättemycket, alltså små saker. När du är med hästen,
Är det liksom så att då känner du att då kan du koppla bort allt, då är det hästen och allt är bra, Ja. eller? Då är det bara hösten och jag. Alltså det är inget annat på jorden. Det är liksom inget annat än glädje, oftast. Och det ger dig liksom positiv energi också, var Ja. med. Och att även ridning ger ju en hel del träning som också ska sägas vara bra för psykisk ohälsa. Jag själv har inte tyckt att det har hjälpt mig. I långa loppet gör det säkert. Men jag har testat yoga, meditation, springa, ut och gå, styrketräna, allting. För mig funkar det inte. Men jag vet att det funkar jättebra för min syster till exempel, som lider av anorexi. Så det här är ju jättemycket liksom med just hästen som är bra. Att det är liksom träning ger endorfiner och ja, dopamin tror jag också. Och jag tänker att bara det här att vara med djur brukar ju ge en, alltså det är en sån här positiv grej, för att de dömer liksom inte en. Nej. De tar en, man är som, man får vara som man är, och de tycker om en ändå. Precis. Alltså, det är något som är frigörande bara, och det tänker jag att så är det med alla djur. Om man har Ja. en hund eller häst eller katt eller. Ja, men det är verkligen. Att De det. är alltid där liksom. Precis, och de älskar en liksom oavsett. Precis. Så att det kan vara väldigt skönt. Alltså det vet jag, för mina döttrar har det ju varit väldigt, väldigt skönt med våra djur. Som vi då har samlat på oss många för deras skull. Ja. Känner du att du blir begränsad i att göra saker både på grund av ADHD, men tänker kanske främst på din depression och sånt? Hindrar det? Absolut. Det är ju väldigt mycket som jag men, skiter i att göra. Man kan säga. Alltså jag har saker som jag tyckte var väldigt kul innan är inte alls lika kul längre. Som typ umgås med vänner och sånt. Jag tappar mycket vänner för att jag inte vill göra något annat än att sitta hemma. Jag undviker såna stora folkmassor. Ja. Med mycket sociala sammanhang står man över. Och då slutar de med att man inte blir inbjuden och att man tappar sina vänner. Så att det är mycket sånt. För även fast folk säger att jag förstår när man berättar att ja, men jag orkar verkligen inte idag för jag mår inte bra. Så säger folk, ja, okej, jag förstår. Men när det blir var gång i flera månader i sträck som de frågar så kommer de till slut bara sluta fråga för att du är aldrig med i gruppen ändå. Så att de Precis. glömmer bort det även fast de inte menar och exkluderar en. Men det blir ju så. Så att det är väl mest det som jag känner att man går miste om. Så att ja. Och det där, så tänk, det är ju så när man är vuxen och har lider av depression också. Ja. Då har ju jag både här depression och utmattningssyndrom. Ja. Alltså man blir utanför för att man då inte har energi. Och någonstans så kommer det alltid en punkt att ja, vännerna försvinner för att ja. Det känns som att det är inte lönt att bjuda in henne för att hon kommer ändå bara till sig nej. Ja. Så ja, den känslan kan jag absolut relatera till liksom. Och det är jobbigt att vara i sammanhang med många människor när man är deprimerad och. Men det är det. Det är så himla, som jag nämnde innan, att det är jobbigt nog att bara gå in och ställa sig i en dusch. Och ska man då iväg och träffa människor, då kanske man ska duscha, klä på sig något ordentligt och ta sig dit och sen ska man anstränga sig att vara trevlig, att inte bryta ihop och vara glad och ha den fejkmasken på hela tiden och det är jättejobbigt. För när man väl släpper den masken ute, i alla fall när jag har gjort det, får man bara höra sen att man förstör stämningen eller att
folk tappar humöret och så vidare och så vidare. Så det är jätteansträngande och då håller man sig hellre borta ifrån det för att försöka fokusera på sig själv. Och jag tänkte, när du har gjort det, du har gjort alla de här momenten som då tar energi, liksom det tar energi att duscha, det tar energi att sminka sig och klä sig och ta sig dit, vara där och ha en mask och sen så tar det energi att ta sig hem. Hur blir det sen dagarna efter? Behöver du lång återhämtningstid och sådär? Eller det återhämtar du dig fort? Jag återhämtar mig väldigt långsamt i mina ögon, men i andras ögon kan jag återhämta mig väldigt snabbt. Men det är just det här med att min depression och min ADHD krockar lite där med att jag är utmattad och vill vara i sängen i flera dagar. Jag kan sova flera timmar i rad. Alltså så här. Det var någon, ja, efter jag hade varit på tivoli. Vi somnade vid klockan 1:30 på natten. Jag vaknade vid 18:00 dagen efter. Jag har inga problem att sova liksom, när jag varit iväg. Men när jag väl är vaken, jag kan absolut ligga och liksom så här, kolla film eller någonting. Ett par minuter, alltså typ en timme eller så. Men sen så börjar ju det klia i mina ben och sånt. Men det är inte att jag vill inte gå ut och göra någonting. Utan det är mer sånt att, ja men då kanske jag vill sätta mig och lyssna på musik och kanske spela något spel, alltså typ min mobil. Och att jag måste fortfarande aktivera mig på något sätt. Men jag är fortfarande trött och enligt mig så är det är min återhämtning. Även så här, jag älskar att städa, jag tycker det är jättemysigt. Så jag kan också ägna en hel dag eftersom jag varit trött till att bara gå och plocka och städa och dammsuga. För det är mitt sätt att återhämta mig. Men återhämtningstiden är lång i mina ögon. Men i andras ögon kanske den inte är lika lång eftersom att jag är aktiv ändå. Men och där är det ju så att alla människor är ju olika, så att det måste, alltså, det kanske inte uppfattas som att du liksom återhämtar dig när du då kanske sätter igång och städar, utan att man uppfattar att att där är du väldigt aktiv. Men det är du kanske egentligen inte, för att du kunde lika bra legat och sovit. Men Precis. du behöver det för din återhämtning, behöver du göra någonting för att ta hand om din rastlöshet. Exakt. Men hur upplever du att stödet och hjälpet från samhället är? Jag skulle vilja säga att det är skit. Och jag vet att väldigt många ungdomar håller med mig. Sveriges psykiatri och sjukvård må vara gratis, men den är inte den bästa. Jag har nästan betalat en liten summa för att få mer hjälp än vad jag får. Bara som nu, jag blev lovad och det har medicin för 4 veckor sedan, att jag skulle få en kallelse. Jag har inte fått någon kallelse. Och det skulle ta max en vecka, sa de. Det har gått 4 veckor nu, det har inte hänt någonting. Och att de har så här, om man ringer BUP nu så har de sommartider fortfarande. Så att man når dem bara mellan typ så här 8 till 10 och sen 13 till 14. Men när man ringer dem på dessa tiderna så är det så många som ringer så att de kan inte ha fler i kön. Så man behöver bara klicka direkt. Och liksom skolor och sånt har ju oftast skolkurator. Men det känns så opersonligt på något sätt med en skolkurator. Det är liksom, man får inte, man har inget val med att hitta ett självförtroende. Eller, man har inget val med att få ett förtroende för personen för att där finns ingen annan skolkurator på den skolan. Så det är liksom, då får man vända sig privat. Men det kanske är just i skolan som man hade behövt stödet. För det är där vissa får som mest ångest och annat. Så att, ja. Jag tycker att Sverige borde lägga mycket mer resurser på att få bättre sjukvård och psykiatri och sånt. Så psykiatrin är inte så bra, och det lät som du sa att stödet från skolan
är kanske inte heller det som man behöver. Man får kanske inte det stödet man behöver. Nej, jag skulle inte vilja påstå det. För det är sånt, jag fick en ny skolkurator den här terminen. Och jag skrev med henne innan då. Och då var det så bara, ja, jag är här förmiddagar när solen går upp i väst och vinden blåser från vänster till höger och det kommer 3 mm regn. Och när månen står som högst upp på, jag vet inte. Men alltså, Okej. hon är här typ så här en gång i veckan. Ja. Och då är det ju flera elever som vill träffa henne. Så är det så här 20 minuters samtal. Och... Okej. Men jag tycker det bara blir opersonligt i skolor generellt. Och att de, i alla fall de skolkuratorerna jag har pratat med, vilket tyvärr är väldigt många, är ofta så att så fort de nämner någonting så vill de bryta mot sin sekretess. Och det vet många, jag vet att jag har diskuterat det med många av mina kompisar som är liksom sådana att det gör också att man inte vill gå och prata med dem. Så att, ja. Ja. Jag tycker att man borde fokusera mer på faktiskt Mm. psykisk ohälsa och diagnoser även i gymnasiet och Ja, precis. allt. Hur upplever du alltså dina lärare? Har de förståelse för psykisk ohälsa? Förståelse för din ADHD? Har de kunskap och kan bemöta dig? Alltså, ja, jag skulle väl säga att mina lärare är bättre än vad skolledningen är. Och gör mer för att underlätta för mig. Och ha mer förståelse för mig. Men det är mest med den... Eller jag vet inte om det är mest för psykiska delen eller ADHD. Men de visar mer stöd kring det psykiska i alla fall. Okej. Med att jag kan komma och prata med dem om det är något. Så jag tycker ju om mina lärare jättemycket för de visar faktiskt att de bryr sig. Medan skolledningen är liksom sån, det löser sig säkert. Okej. Men upplever du att de har typ kunskap om hur kan man bemöta elever med ADHD? Vilka kan man göra? Kan de göra anpassningar om du behöver anpassningar? Ja, det skulle jag väl vilja säga. Nu har vi fått många nya lärare till den här terminen och jag är som sagt ofta väldigt mycket hemma. Och, så, men jag skulle vilja säga att de flesta, i alla fall nu i gymnasiet, har kunskap om ADHD och psykisk ohälsa och ger mig det stödet jag behöver. Mm. Men i grundskolan, årskurs 7-9 så gick jag i en specialskola som var lite mer anpassad för folk med ADHD. Som gjorde det väldigt lätt för mig. Men i de andra årskurserna, andra skolor, alltså, det också, då är det alla bara en elev. Alltså det är liksom inget annat. Gymnasiet blir saker mer personligt, men då går jag också på väldigt litet gymnasium, men det är ändå mer personligt här medan i då grundskolan, eller så här, lågstadiet och mellanstadiet och ja, stadierna där finns. Där är ändå liksom alla bara en elev. Alla har samma krav på sig och alla ska kunna bete sig. Kan man inte bete sig så är det föräldrarnas fel för att då är man ouppfostrad. Det var liksom, var man verkligen inte damp, så att man inte fick utbrott för minsta lilla var dag, så fick man ingen hjälp. Alltså, jag hamnade mycket i bråk och sånt, men jag och mina föräldrar fick bara höra att jag var ett problembarn, helt enkelt. Vi fick inte höra liksom något annat. Nu har ju det inte riktigt med saken att göra, men att jag blev också tvingad att göra så här, skriva, jag är vänsterhänt egentligen. Men de tvingar mig att skriva med höger. Och det är just den här flickor, ADHD speglar sig olika hos flickor och pojkar. Men de lärarna var helt som att jag hade inte ADHD för att jag är flicka, typ. Att
Då skulle jag ha betett mig som den andra killen i klassen som hade grov ADHD. Men de tänker inte på att jag är flicka som inte har kommit in i puberteten än. Och att den där livliga lilla trösan ändå kanske har lite problem och svårigheter. Men så jag tror även i läraryrket, speciellt i så här lågstadie och mellanstadie och sånt, när det liksom när man egentligen behöver det som mest, men att det kanske inte alltid speglar sig som mest när man är så liten, kanske behöver som mest hjälp. Och att det är mycket till lärarnas liksom förtjänst och att folk blir kopplade till BUP och så vidare. Så jag tycker att lärare behöver mer kunskap. Och det är ju så. Det är ju så jag upplever det som förälder också till två med diagnoser. Både med ADHD och autism. Så är det ju också, det är också min upplevelse att man har inte, alltså varken från lärare eller rektorer har lite så bra kunskap. Men du sa att du hade gått i en anpassad klass i högstadiet. Var det en liten grupp då, eller hur? Nej, alltså det var egentligen en helt vanlig skola. Fast det var en privatskola. Som heter LA School of Sports. Och det är basically bara att vi har... man fick välja en sport. Så hade man det på schemat också. Men att... Eftersom att den skolan var liten, den var ju privat och den var liten, så fick man även där mer kontakt med lärarna. Så att där kunde de liksom göra, alltså min mentor, hon var ju underbar. Hon var liksom, hon la upp strategier för, alltså här, hon lärde in alla som att de hade ADHD. Även fast de inte hade någon diagnos överhuvudtaget. Och var liksom, ja. Jag vill inte säga normala, men inte hade någon NPF. Men så lärde hon ändå in alla på samma sätt. Så att ingen stack ut ur mängden, men alla lärde sig ändå. Vilket gör att det märktes inte att jag hade ADHD på samma sätt i den skolan, eftersom inte alla blev behandlade likadana. Fast utifrån ADHD-perspektivet och inte det så kallade normala perspektivet. Det är jättesmart, tycker jag. Ja. Jag tycker jag med. Det räddade verkligen mina betyg. Tack vare henne så gick jag ju ut med över 300 i merit. Ja, okej. Och ja, men jag fick upp hopp om att jag kan bli läkare och sjuksköterska och sånt. Även fast jag alltid har fått, alltså vara, kan man säga, dum. Alltså jag har alltid varit en liksom, inte lyckats i mina ämnen och sånt. Så när du blev sedd och där man, när man gjorde anpassningar och då inte bara anpassade på bara dig, utan man gjorde så att anpassningarna passade hela klassen, så blev det jättebra för dig då. Och alla lyckades. Alltså, jag lyckades. Alltså, Kan du? mina två bästa kompisar med NPF lyckades. Men också de personerna i klassen som inte hade någonting. De lyckades också. Alltså, det funkar för allt och alla och det var så himla skönt. Kan du peka på någon sån här grej som man gjorde som liksom som man då inte har gjort i den andra skolan? Man gjorde typ genomgångarna. Det var inte bara att läsa en bok eller bara sitta rakt upp och ner och lyssna på vår mentor, utan det var hon skrev på tavlan vad vi skulle anteckna. Så hörde vi när hon sa det, vi såg när hon skrev det, sen skrev vi ner det. Och sen så var det då oftast att vi gjorde något roligt kopplat till det, så även fast det inte var någonting vi skulle göra typ på labbrapport, alltså att vi inte skulle ha någon labb i NO, det vill säga, så kunde vi ändå göra något experiment för att se om det funkar. Vi hade även, vi kallade det blockbetyg. Och det var att i då till exempel ett block var, alltså det var olika, men vi säger att det kunde vara 3 veckor. Och då hade man ett ämne inom alla ämnen, så att om vi säger att vi hade rymden i NO, så gjorde vi matteuppgifter om typ problem angående rymden. Vi pratade om rymden i engelskan och i svenskan, och liksom så att allting blev samma. Och sen när de 3 veckorna hade gått så hade vi ett prov inom de flesta ämnena, och så fick man ett blockbetyg då,
eller ja, F till A. Mm. Så kunde man liksom följa sin väg. Hur har det gått? Och så var det ett x antal block per termin. Och så var det då, skulle man följa, ja men jag har B, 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 A, A, B. Och då visste man att, ja men jag kommer få B eller A i slutbetyg. Så man kunde följa sin egen resa och så. Så att det underlättade jättemycket. Och det här att du då läste, att man läste liksom, man hade samma ämne i liksom alla ämnena, till exempel rymden. Var det något, gjorde det lättare liksom för dig att okej, men nu är det 3 veckor vi pratar om rymden. Ja, Och men det då, blev verkligen det. och vi gör det i alla ämnena, så det blir inte så stor skillnad på ämnena liksom. Eller Ja, den men här det... övergången mellan ämnena kanske inte blir så svår då. Precis, då klarade jag av att vara mycket mer i skolan, för då var det ändå, om det tog mig, vi säger på morgonen, att hitta de här för de här 20-30 minuterna till att jag faktiskt hitta fokuset. Men sen att vi då fick så här, ja, det var bara 10 minuter kvar av lektionen, sen skulle vi byta ämne. Så att då istället gå från rymden till, vi säger, helt vanlig matematik om något helt annat. Så behövde man liksom inte släppa allt annat, utan man lärde sig, som vi säger, att vi skulle ha prov på det som vi hade läst inom NO. Så kunde man fortfarande sitta och bearbeta det när man satt och gjorde matten. För att det var samma sak, så man tänkte fortfarande på rymden och tog hänsyn till det man hade lärt sig. Och det blev inte samma uppstart och nedstart, eller vad man säger. Och liksom, där var inget avslut på lektionerna. Eller, det var inget avslut, men det var inget här avslut med att stänga ner och gå vidare, utan ville vi sitta kvar för rast så fick vi. Och sen fick man bara stänga ner datorn när matteläraren kom in och ta fram matteboken eller mattepapperna och fortsätta läsa om rymden fast göra matte av det istället. Så att det var liksom inget avslut på någonting förutom i slutet av dagen när vi faktiskt fick lov att gå hem. Det var liksom, ja men det var väldigt underlättande. Var i Jag alla fall mig. kan tänka mig, det låter så. Men du, alltså tänker den här övergången mellan rast och lektion, hur fungerar det för dig? Ja, det fungerar inte jättebra. Jag vill oftast, när jag väl har hittat fokus, så tar jag väldigt fort slita mig ifrån det. Så man får ju nästan typ stänga ner datorn och mitt ansikte. Och då när man väl gör det så är jag så bara, aha, okej. Och så går jag vidare och så är vi då, vi säger att vi har en 5-10 minuters rast där ungefär. Så går jag och pratar med kompisar eller sätter mig i mobilen och sen när jag sätter mig på lektion igen så bara, men nu vill inte jag jobba, nu har jag rast. Och då sitter jag fortfarande bara rakt upp och ner i 30 minuter och vägrar att jobba och inte kan hitta fokuset och sitter och pratar med andra. Så du tappar fokuset när du måste ta en rast. Ja. Jag har liksom aldrig klarat av. Jag vet att när jag började på den gamla skolan som var så anpassad så hade jag jättesvårt för det här med, för min mattelärare, vi var liksom sådana när han märkte att jag blev rastlös, så bara ville gå ut och ta en bensträckare. Så fick jag lov att typ gå ut och springa runt byggnaden. Men det var liksom, det funkar inte för mig, för då var jag ännu mer ofokuserad när jag kom in. Så då var det bättre att han typ, ja, kunde han göra, han kunde ta och byta så att han kunde ta min mattebok igen, mitt mattepapper istället med nyare uppgifter så man vet att jag kanske kommer fastna lite mer för och lite sånt. Men ja. Så det här att byta till någonting annat, det är svårt, övergångarna där. Det är det. Riktigt svårt. Jag tänker vi har pratat mycket grejer, men är det något som du känner, det här tycker jag vi ska prata lite om, eller det här tycker jag är viktigt att vi lyfter eller så? Oj, det är så himla mycket. Ja, men typ bara att det är att man kan säga sociala medier. Alltså kroppshets och ja, men spridningen kring att det är ju många, typ vi säger Therése Lindgren, som är väldigt populär bland dagens unga och sånt. Jag kan gilla henne jättemycket, men jag gillar inte det hon sprider om psykisk ohälsa.
Okej. För att även fast hon pratar öppet om det är jättebra. Men hon styr sitt liv efter sin psykiska ohälsa. Hon låter den styra henne totalt om hon ska gjort affären eller inte. Och ja, liksom visar att det är okej att må dåligt. Men hon visar också att det är okej att låta huvudet ta kontroll över hela kroppen. Och Ja. det gillar inte jag. Jag tycker det är ändå ett fel budskap. För att vi vill ju hjälpa varandra att komma ifrån våra beteenden och våra depressioner och allt. Alltså dåliga ovanor och så vidare. Och det gör vi inte genom att fortsätta liksom närja dem och liksom mata dem med att det är okej om man är dåligt. Det är okej för dig att sitta hemma och gömma dig från världen i 20 år. Det är helt okej. Och så måste jag ändå uppmana varandra till att faktiskt vilja må bättre. Och då kan jag tycka att sociala medier är väldigt dåligt. Där är många kreatörer på till exempel TikTok eller Instagram som pratar om psykisk ohälsa som är väldigt bra. Men majoriteten av vad som läggs upp på TikTok och Instagram är tvärt emot. Det vill säga att kan vara reklam om så här. Vill du gå ner i vikt? 10 kilo på 2 dagar, så köp den här. Och bara det sänder ut fel budskap. Så jag skulle vilja säga till liksom, både föräldrar med folk, liksom, barn som har psykisk ohälsa att tvinga dem radera sociala medier. Min mamma tvingade mig radera sociala medier en gång och det var nog min räddning skulle jag vilja säga. Jag var inte glad över det, men jag kan säga det nu ett år senare att det hjälpte mig mycket. Är det också så att man får den här bilden? Och så är det för mig när jag tittar på sociala medier. Kanske inte vi är riktigt på samma plattformar direkt, men jag är ju mycket på Facebook och Instagram. Att man får den här bilden av att alla har ett sånt perfekt liv och allting är så himla bra. Ja, Och men det är verkligen så. de har det så fint hemma och de gör massor med saker. Alltså allting är så himla bra. Man visar aldrig det här när det är negativt. Alltså det som är negativt, det visar man ju inte upp i sociala medier. Och när man då sitter där och mår skit och man inte har orkat duscha på 3 veckor typ, så då är det ganska svårt att liksom se själv att ja, men den här människan kanske också mår skit många gånger men inte visar det. För man ser bara det här positiva hela tiden. Det upplever jag att det är jätteså. Ja, jo, det är väldigt sant. Man får liksom bara säga det här. Vi Och har det. mycket pengar, vi åker på semester, vi har alltid städat hemma, vi är aldrig sura, vi är aldrig ledsna, vi har inga problem och vi, ja. Alltså Och det, det. och också det här att man ska vara så perfekt tränad och smart. Det var väldigt triggande liksom. Absolut. Så lite mindre sociala medier. Det är verkligen mitt tips. Alltså jag hatade själv när folk sa det till mig när jag var yngre. Att jag borde ta bort sociala medier och sånt. Jag bara, du är bara dum i huvudet. Men det har hjälpt mig jättemycket. Det hjälper en för självkänsla. Det hjälper en för att faktiskt fokusera på sig själv. För när jag inte hade sociala medier, då hade jag inget att göra på min mobil. Då la jag undan den, men då kunde jag istället sitta typ så här. Ja, men jag satt och skrev. Och då kunde jag skriva ner mina känslor och vad jag har gjort idag. Lite som en dagbok. Och då blev det att jag fick följa min resa och fokuserade på vem jag är och vad jag mår bra av och sånt istället. Så det hjälpte faktiskt jättemycket att ta bort sociala medier. Så för att lite så här, vad du gör för att må bra. Du rider, du har skrivit dagbok, du bort sociala medier. Är det något mer som du tycker? Att fira varenda liten vinst.
Liksom att, som till exempel jag duschar igår. Ja. Nu får jag lov att äta en bit kladdkaka för wow, jag var så duktig. Jag duschade. För liksom, var liten vinst är fortfarande en vinst. Och den ska Eller man går inte till stor vinst direkt. nej. Baby steps. Bättre än inga steps alls. Och alla baby steps är ju ett steg framåt, eller hur? Precis. Så fira varenda liten vinst Är och det försök hitta någonting som gör en glad. något mer du tycker vi ska prata om? En som jag kom på. Den är vi i alla fall. Nej. Men då tänker jag att då ska vi liksom avrunda lite grann. Så jag vill tacka dig så jättemycket. Tack Och själv. sen till alla er som lyssnar. Så till alla er som lyssnar så vill jag komma med lite tips var man faktiskt kan vända sig, speciellt när man då är ung. Det finns en sida som heter www.timtilia.se där de har, alltså, de har chatt heter det givetvis, chatt, man kan läsa andras berättelser och få jättemycket tips och råd. Sen så om man har självskadebeteende eller ätstörning så vill jag gärna tipsa om www.kedo.se. Där är också chatt, berättelser, man kan få mentorer, de har en sån här färdighetslista för vad man kan göra istället för självskada. Sen så finns det på www.mind.se finns det något som heter Livslinjen och Självmordslinjen och Föräldralinjen. Och sen finns det ju också BRIS. Så det finns jättemånga ställen som inte liksom är vård, utan som är ställen där man kan få tips och råd och stöd och kanske få tips. Var ska jag vända mig? Hur ska jag göra i den här situationen och så? Och jag tror att det är alltid bättre att våga prata och våga fråga. Så till alla er där ute, ta hand om er och tack för att ni lyssnar. Vi ses och hörs snart igen. Ha det gott!